Hej, det här är Johan Falk som berättar lite grann om hur man kan använda Khan Academy i sin matteundervisning i skolan. I det här avsnitt nummer 4 av 5 så kommer jag, eller vi tar faktiskt alltihopa på en gång, nummer 4 av 4, så kommer jag visa hur man kan lägga till en coach. Vilket är jättebra, om du låter dina studenter lägga till dig som coach så kan du följa upp vad de gör och se vad som händer för dem på Khan Academy. Det gör man på följande vis, här har jag mitt studentkonto kan vi kalla det nu, jag har gjort lite grann här bara. Om jag klickar på coach, så add coach här längst ner, så har jag möjlighet att lägga till en ny coach. Här har jag redan lagt till mitt andra konto, mitt lärarkonto. Och då kommer den som har det kontot att se vad jag gör på Khan Academy. Jättefiffigt. Vi ska se hur det ser ut. Jag växlar till en annan webbläsare här, där jag är inne och har loggat in som coach. Jag kommer inte klicka runt här för mycket nu, för att jag vill bara visa min exempelklass, så jag inte visar någon på elever eller sådär som har gett mig förtroende att följa vad de gör på Khan Academy. Men här finns jag i alla fall, och det står att jag har lyckats klara av multiplikation 1. Här syns inte jättesyn. Vi klickar på den här istället, Daily Activity Report. Nej, först var den var trög. Om jag klickar på någon grej här så kan jag se mer detaljer kring vad som har hänt för den här studenten. Jobbat med olika uppgifter och så ser man hur lång tid det har tagit till mig. Om några av dem är rödmarkerade så betyder det att de är, där blev det fel svar. Klickar jag på den så kan jag till och med då se vad var det för uppgift som den här studenten hade problem med eller så. Det är ganska fiffigt. Det finns också exercise progress over time. Det är inte jättespännande, men man kan se liksom hur mycket studenterna har jobbat med Khan Academy. Det smidigaste skulle jag säga är den som heter här Progress Report. Nu syns det inte jättemycket för jag har bara klarat av ett område. Vi kan snabbt ta till kanske. Jag växlar till mitt studentkonto här och går in på Practice. Så tar vi några enkla additionsuppgifter. 7. Du vet till och med så här att jag svarar fel på de här. Så kan vi se hur det ser ut. Svarar jag rätt till slut och sen så svarar jag fel igen och jag svarar fel och jag svarar fel och jag svarar fel. Och nu går tillbaka till mitt lärarkonto och laddar om här. Kan vi se, aha, nu har jag inte svarat tillräckligt mycket fel tycker jag. Men jag syns att jag har påbörjat addition 1 här. Och hade jag hållit på med det här en längre tid förmodligen så hade det varit rödmarkerat. Så att jag har problem med det här området. Så funkar det. Man kan, ja, ser man ut hur olika studenter utvecklas. Man kan gå in på enskilda studentkonton också, det kommer jag inte göra just nu. Och se hur de har använt tiden över olika dagar och vilka uppgifter de har jobbat med och sådana saker. Vilka badges de har fått och så också. Yes. Fiffigt är det. Jättebra sätt att se, liksom, att ge läxor genom Khan Academy. Säga att ni ska få blå stjärna på de här två områdena till på torsdag. En ganska bra grej. Och det blir mer stimulans än att sitta och jobba i boken. Bättre feedback och man har bättre möjlighet att följa upp som lärare. Man ser hur det har gått för klassen. Hur mycket enskilda elever har jobbat om man behöver göra det. Man kan se vilka elever som har problem. Och vilka områden de har problem med. Så man kan följa upp det bättre. Det ersätter förstås inte arbete man kan göra i klassrummet. Men det gör kanske att arbetet i klassrummet blir mer meningsfullt och givande. Så, sista saken jag tänkte visa innan det är dags att avsluta de här 4 avsnitten. Det som heter Watch här, som är startsidan på Khan Academy. Här finns det massor med videor. Varje dag så är det någon ny video som är upplyft där. Och det är inte bara matte, verkligen inte bara matte. Matte och naturvetenskap är tyngdpunkten, men det finns jättemycket annat också. Och scrollar man ner här så ser man hur mycket det finns. Här har vi algebra-grejer, vi har ännu mer algebra. Art history, som ni ser, det är inte bara matte och naturvetenskap här, och mera. Inne på varje uppgift så finns det som bekant hjälpvideor, och de finns listade här också. Men det finns så mycket mer videor att kolla på här. Det finns matematik långt upp på universitetsnivå om man tycker att matte är spännande. Så här finns det alla möjligheter att förkovra sig, både för en själv och för ens elever om man skulle vilja det. Och ju mer man tittar på, desto mer poäng får man och fler badges och bonusar och sånt där. Så, hoppas att det här kan vara användbart. Jag hoppas på att lägga ut lite mer videoklipp där jag berättar om vilka områden på den här kunskapskartan som kan vara användbart i olika mattekurser.
Får se om jag lyckas med det. Men det här får vara allt för den här gången. Vi ses. Hej då!